Jag heter Mats Blåder och är vd här för Bäckman Blästermaskiner i Filipstad. Vi håller på och bygger blästermaskiner och det är alla storlekar. Från min storlek upp till 30-40 meter långa och 12 meter höga. Och här har vi ju då vårt lager som är otroligt viktigt för vår verksamhet. Där vi har allt till kunden. Händer det något på kvällen så står vi där på morgonen efter och byter den delen. Här har vi då en del av vår verkstadslokal. Där vi då håller på och faktiskt bygger två maskiner här till två kunder som ska levereras här i sommar. Så att här håller gubbarna på och sammanställer de olika delarna för att bygga ihop en stor komplett maskin. Och till höger här har vi en som faktiskt är på gång där man då ser rullbana in i maskinhuset. Där då kommer att sitta slungorna som då slungar ut blästermedlet. Och här har vi då en variant av de olika blästerkulorna som finns som används till blästringen. Det är ju här blästermedlet går ner och sen slungas ut med en hastighet av ungefär ett hagelskott. Så att det är rejäl kraft när det kommer ut på produkten. Vår största utmaning i dagsläget är ju faktiskt att få tag på kompetent personal. Det är otroligt svårt inom alla våra grenar, både servicetekniker, konstruktörer, säljare etc. Finge vi kompetent personal snabbare så kunde vi växa betydligt snabbare.